Ja, där är en Napier Railton Special med de glada herrarna från Brooklands museum som tar hand om den. Men i mångt och mycket så är faktiskt hela här Brooklands Festival of Speed ett rullande museum. Jag tänkte vi ska titta på några av de här förkrigsräsrarna som står på rad här. Napier har ni redan fått höra och se en del av. Och här Alfa Romeo 8C från 1933. Vi såg ju en grön sån här nere på Villa d'Este som precis hade slutfört långa landsvägsloppet i Italien för, jag tror, 10:e gången. En fantastisk bil som än idag kör om, alltså, väldigt mycket av seriebyggda moderna bilar. Och bredvid den så ytterligare en Alfa, en som heter P3 Tipo B. Jag har aldrig sett något liknande, men på tal om sånt som jag aldrig har sett något liknande. Det här är en Bentley Jackson Special. Old Mother Gun kallar de den för. Ni hörde ju när den körde förut, den låter ju makalöst. Men det här är ju inte så som jag i alla fall ser Bentleys framför mig. Det är ju liksom en annan form, påminner mer om de klassiska formelbilarna och kanske Mercedes silverpilar. Riktigt snygg. Och sen den här Maserati 250F. Klassiska former. Och strax in till en Ferrari 156 som kallas för Shark Nose. Det kan man ju nästan förstå när man ser formerna på den. Och så, ja, det är ju så här. Det finns inte en utan två gärna utav de där riktigt sällsynta bilarna. Och sen så bakom här är så mycket folk som inte ser om det är BRM P261. Och så här uppe av en Ferrari 158 från 1964. Ja, ni ser ju. Vilken samling bilar. Vi tar ett litet hopp över här till andra sidan och tittar på de allra tidigaste bilarna också. Ja, det här är vad jag kallar manuellt. Och mekaniskt. En Mercedes från 1903. Och bredvid den en Mercedes från 1908. Och det som är så jäkla häftigt är att de här bilarna körs. De är inte museibilar, utan i allra högsta grad levande bilhistoria. Precis som hela Brooklands. En fantastisk upplevelse.